God morgon! Denna lördag jag ska stå för en på gymmet idag. Och hon ska stå för mig senare i nästa månad typ. Ja. Så jag tänkte typ att jag ska stå denna veckan. Nästa vecka är det EM, så jag tänkte att jag var ledig den lördagen. Men det är jag inte. Men jag får väl försöka hänga med lite i det ändå på gymmet. Men det är nästa lördag. Idag ska vi faktiskt, vi brukar köra spinning på morgonen. Så jag ser så sliten ut idag, det är helt otroligt. Jag har haft en tuff vecka. Vi brukar köra spinning på morgonen. Men sist fick jag ändå lite så här känningar i knät. Efter det, och jag har ben idag, så att jag tänker att jag åker dit samma tid, så kör jag mitt benpass istället. Och sen typ tar jag en snabb dusch, och sen tänker jag att jag ska vara med på yogan innan jag ska jobba. Så det kommer bli bra. Sen blir det jobb, och så typ handla och fixa matlådor. Alltså det är så standard mina helger. Ja. Men förhoppningsvis får ni en video imorgon, så jag behöver redigera den idag. Så datorn ska med. Ja. Time to go. Yay. Så, alltså jag glömde mina regnbyxor på jobbet igår, så nu hoppas jag innerligt att det inte kommer regna idag. Ja. Jag börjar köra mina knäböj mycket i smittmaskinen nu, för att jag känner att jag får en annan stabilitet i och med att jag får en bana liksom, så knäna mår bättre av det, ryggen känns bättre, för att jag kan inte, jag har en förmåga att snedbelasta och sätta mig åt ena hållet, och det blir inte alls på samma sätt här. Och sen kör jag med box för att jag får inte komma under 90 grader, så där har jag den, så att jag verkligen inte går för djupt för knänas skull. Men det känns kanske ändå. Jag ser så anförd. Jag försöker köra på med lite tempo idag. Det är jag inte så bra på i vanliga fall. Jag trodde också att jag skulle ha usel energi för att klockan är så tidigt. Men det känns fan bra, och jag ökade i knäböjen, så att men målet är att vara färdig när de är färdiga med spinningen. Så att ja, lite tempoträning idag. Jag brukar inte ha så bra energi till det, för att jag kommer direkt från jobbet och så är man helt slut i både huvud och kropp och allting. Så att nu är det bara jag här också, så nu kan jag verkligen så här köra på, för jag har ingen att prata med liksom. Min rygg är så ledsen av den här stången. Jag är verkligen livrädd för att dra upp den här jävla baksidan, så jag vågar inte börja köra raka marklyft nu. Men jag vågar inte gå så djupt, för att jag känner att då är den där baksidan körd igen, och så står man där och ska vila några veckor igen från att träna den. Så att ja, vi tar det lite försiktigt.
Så ibland när jag kör den här så kan jag få ont här. Alltså det typ hugger i höften. Har ni haft något liknande så vad kan det vara? Nu brukar jag avrunda med enbenta bensparkar bara för att pumpa ut sista i framsidan, för det är lite svårt att köra så många. Utfall funkar liksom inte just nu. Så det blir inte så många framsida övningar. Så att lite mer bensparkar var kul. Och sen lite vader om jag de dagarna jag orkar. Inte största priot. Typ 10 minuter kvar så att jag ska hålla på och packa ihop mina grejer. Och så ska jag gå och kissa nu så att jag är redo när nästa person kommer. Så kan jag åka snabbt och handla. Så jag kan åka hem och käka lite lunch sen. Alltså, jag när jag ska åka och handla. Nu ska jag i alla fall försöka filma någonting. Jag när jag väl kommer till affären, helt glömt bort det. Rusar in, plockar allt jag ska ha på typ en kvart och sen går jag ut därifrån. Ja. Men jag har varit och handlat som sagt. Och det blev ändå en del grejer. Lite som ska in i frysen här. Klockan är 1:15 så jag är väldigt hungrig på lunch faktiskt. Det grillad kyckling på lägg. Amazing. Rysta hallon, äter det varje kväll så det går liksom åt här hemma. Och så pitabröd, äter jag också varje dag så det går också åt. Och sen köpte jag faktiskt en kycklinglasagne. Jag kände att någonting kan jag få ha på helgen. Den ska bli god. Sedan har jag köpt... Hallå! Kycklingfärs. Som jag brukar laga så på helgen inför kommande vecka. Det ska jag göra idag. Jag köpte ett nät med, eller en korg med kiwi. Väldigt bra för min mage när den är lite trög. Jag köpte ett nät, eller en korg häromdagen. Och de var liksom, de var så omogna. Så nu kände jag att jag får köpa en till så att hinner de mogna till jag väl ska äta dem. Det var liksom... Det suraste Granny Smith äpplet både i surhet och konsistens liksom. Så att sweet chili sås brukar jag tycka om att ha både när jag gör kall sås och när jag har när jag steker min kycklingfärs. Majs. Ananas, alltså jag älskar jag brukar göra tacos nu om dagarna, på eftermiddagen typ. Så då måste man ha majs och ananas, det är det bästa, det är det enda jag kräver i min jävla tacos. 2 kvargar, everyday, ja jag äter ju samma varenda jävla dag. Så det är klart att allt det här jag köper är liksom daglig, på daglig basis. Inte köps på daglig basis utan äts på daglig basis. Och då även de här. Lite tortillabröd. Och så lyxade jag till det den här helgen med lite vindruvor. Hur gott är inte det? Mm. Perfekta med. Helt krispiga. Mm. Jag är väldigt hungrig. Och sen den här. Alltså jag är beroende av den här just nu. Så jävla god. Det var dagens handling. Nu ska jag fixa lite tacos här till lunch. Alltså här är jag så obehagligt tyst hemma så det känns typ som att det är strömavbrott. Det är liksom ingenting som låter. Undrar om vårt ventilationssystem fungerar överhuvudtaget. Det är alltså det brukar ju inte vara så här tyst. Nåväl.
Moms. Och det är inte tacofärs, men det är färs med shivapshishi-krydda. Funkar rätt bra i tacos med. Nu ska jag käka. Klockan är 2:10. Så det blir äta, ta lite lugnt och sen funderar jag på att sätta mig och pussla. Fy, vilket hemskt ljus. God afton denna fredag. Det är fredagen veckan efter och jag har dratt på att det har varit väldigt många videos där jag inte har avslutat. För att jag har inte mått så bra så jag har slutat filma och sen har jag inte tagit upp det igen. Och så tänkte jag att jag ska filma imorgon. Inte superinspirerad till det. Jag känner att det händer typ inget i mitt liv. Så det känns typ inte så kul, för det händer inte så mycket. Men jag känner att jag behöver avsluta den här videon i alla fall. Och jag var hos kuratorn i måndags. Vi skrev färdigt en remiss till psykiatrin som skickades in. Och mer om det tänker jag att jag pratar om imorgon. Jag ska sätta mig och redigera den här videon imorgon så vi får se om det har blivit något material. Det har det antagligen om ni ser detta. Men ja, jag ber om ursäkt för att innehållet på kanalen just nu inte är amazing. Men jag hoppas att det blir lite bättre snart. Och jag känner mig lite starkare mentalt just nu, vilket är jätteskönt. Verkligen. Så tack så mycket för att ni har tittat. Nu ska jag gå och lägga mig så jag kan gå upp astidigt imorgon. Det är ändå lördag. Ja. Puss och kram. En fläck här va. Alltså det är det som är med de här jävla morgonrockarna. De är så jobbiga. Där är också en fläck. De är så jobbiga att tvätta för de är så jävla stora. Så att det är en maskin liksom med bara morgonrocken. Och jag spiller när jag äter. Japp. Som ett litet barn. Puss och kram, ta hand om er och ta hand om varandra. Vi ses igen i nästa video.